God kväll Sverige. Det här är en extrainsatt nyhetssändning från TV4. Vi sänder på grund av kidnappningsdramat i Mellanöstern. En DVD-box från anrika Sollentuna filmklubb har kidnappats av terrorister bara dagarna innan DVD-släppet. Över till vår utsände. Jo, det är bra. Det är bra. Jo, jag mår bra. Ja, allt är bra. Ja, precis. Du, jag står i sändning just nu och vi sänder om bara en minut sådär. Så att jag måste avsluta. Ja, mår Lina bra. Alla mår bra. Perfekt. Jag mår bra. Jag kommer hem snart. Måste bara få, hur gick det för AIK? Åkte ut? Åkte de ut allsvenskan? Det går inte. Du, vet du vad? Berätta för mamma att jag kommer hem imorgon. Jag måste komma hem imorgon. Det här ja, jag kommer hem imorgon. Ja, tidigare än planerat. Bra. Du, jag måste sända nu. Hej då. Ja, pappa älskar dig. Jag kommer hem. Jag mår bra. Ja. Bra. Tack. Ja, bra. Hej. Hej då. Hej då. Nu lägger du på luren. Hej då. Så. Bra. Hej. Du, vi ska säga det. Ser du? Ja. Är det en minut? 10 sekunder. Ja. Okej, okay, då kör vi. Ja. Ja, det ser ut som vi har lite tekniska problem här. Jag har inget ljud i snäckan här, nej. Det håller på att åtgärdas. Under tiden kan jag säga det att det är en terroristgrupp här i Mellanöstern som har kidnappat Sollentuna filmklubbs 40-årsjubileums DVD-box med hela 6 skivor. Hela Sverige är upprört. Händelsen har skakat särskilt Sollentuna filmklubb. Medlemmarna är bedrövade, de vet inte vad de ska ta sig till. Ja, nu har vi en fråga här tror jag. Nej, det har vi inte alls. Alldeles strax eventuellt. Vi har nu har jag någonting här. Nu hör det, ja, precis. Nu har vi fått, ja, perfekt. Vi har en tekniker här med oss, bra. Så, nu tror jag att det ska vara åtgärda. Just det, nu kommer ny information här. Yes, det är alltså, vi har ett klipp från terroristgruppen. De har skickat ett klipp där de har DVD-boxen och, ja, bra. Men då är det bäst att vi sänder det klippet direkt då. Kör vi. Spela klippet. Vi har problem med klippet. Det verkar som om signalerna inte kommer fram. Ja, jag kan berätta som sådant att AIK åkt ut allsvenskan. Mycket tråkigt. Det är ju det här med DVD-boxen också, men AIK åkt ut. Så, nu tror jag att vi kan spela klippet. Ja, spela klippet. Rulla bandet. Kör. Go. Do it. Wow. In the jihad Ja, då var vi tillbaka från en ny plats den här gången. Vi har varit tvungna att flytta på oss på grund av omständigheterna ute på gatan, stridigheter och så vidare. Vi har lite problem med elektriciteten här inne, men jag tror att det viktigaste är att vi nämner det som sades i bandet. Förövarna kräver 395 svenska kronor för DVD-boxen, vilket är ett bra pris. Det är ett bra pris för så många diskar. Det är 6 diskar med kommentatorspår och så vidare. Vi vill också påpeka att även ni där hemma skulle kunna göra en insats genom att gå in på Sollentuna Filmklubbs hemsida, köpa DVD-boxen genom där. Ja, nu börjar vår tid lida mot sitt slut här. Jag vill tacka alla som har arbetat ikväll. Jag vill tacka TV3. Inte TV3, jag vill tacka TV4. Ja, du. Va? Nej. Hur fan ska jag kunna koncentrera? Nu verkar det som att existeten är tillbaka igen. Ja. Du, jag kan inte koncentrera mig på namn hela tiden. Ja, jag vet att det är TV4. Men jag ser ju inte den här, eller hur? Det gör folket där hemma, de fattar ändå. Jag vill bara avsluta med att säga att det har varit trevligt att ha er med här. Det har varit roligt att jobba. Jag vill hem till Sverige. Det är oroligt här nere. Tack för mig.
Tack för att ni tittade.